Då har jag beräknat att år två var vinsten 37,5 miljoner kronor. Och sen då, hur stor var den procentuella förändringen mellan år två och tre? Och år tre så var vinsten tillbaks till 15 miljoner kronor igen. Så här då ska jag räkna ut den procentuella förändringen. Och då har vi då förändring. Genom ursprung. Och då kan vi titta på hur stor är förändringen då? En vinst från 37,5 miljoner till 15 miljoner. Ja, då får jag räkna 37,5 minus 15 och dela med ursprungsvärdet då, som då är 37,5. För det är ju det som är vinsten år två. Så 37,5 minus 15, det är 22,5 dividerat med 37,5. Så det där då dividerat med 37,5. Och då är det lika med 0,6, alltså 60%. Så svar, det är en minskning med 60%.